Ja, hej och välkomna till ett tredje avsnitt av A Way Out. Där jag och min polare ska ta oss vidare i mysteriet att ta oss ur fängelset. Får vi se om vi lyckas. Stay tuned. Lights out! Nu vet jag inte vad som händer med. För nu... Nej, jag är ingen jävla aning. Ready? Yeah. Okay. Jaha. Har du utkik eller? Nej, vi ska bara dra tror jag. Eller? Dang, the smell, man. Hata ventilationsrum. Så, det luktar så gott. Nej, men det är så här. Alltid främst på döden med döden på något sätt. Mm. Tänker jag. Om det här är en stängd dörr. Det är där det kommer ifrån. Kan du gå längre fram eller? Nej. Okej. Vad så här? Nej, det är tillbaks. Måste vara någonting där här. Nej, kul. Vincent, come over here and help me. Nej, den andra. Hey Joe. Hey, I can't hold this forever. Go through. Don't let it go. You need shot down the fan from where you are. Leo, I need your help here. Jaha. Hur då? Kan jag ge den här till dig? Du måste gå igenom här då, eller? Nej, vänta. Ja, du kan kanske stoppa knutarna där då. All right, it's shut down. Nice. We can go through now. No, move your ass. Come and help me. Gick skakt eller? Så han såg ut. It's a long way down. Oh no shit. Yeah. Jag hatar högt. You're gonna need something to get down there. Jag kunde, nej, jag går tillbaka och sen. Hold on. Vad ska jag hålla? Over here. Check this out. What are you thinking? I'm thinking sheets. All right. Let me hear it. Okay. We need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. Problem is, they don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it. Then what? The guard will inspect it and then bring it to the back room. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Okay.
gain access to the back room. Hur kom ni ner hit? This is quite a machine. Piece of shit if you ask me. I don't know, man. Looks good to me. You just have to look at these things the wrong way they break down. Need a laundry cart. Oh, can I have your number, please? What do you need that for? It's rules and regulations. Nothing I can do about it. It's just a cart, man. I need your name and number. You sure I'm not on the list? What's your name again? Leo. Look closer. It's not here. Get over here, you idiot. Now let's get that cart. Är det på tvätta? Det är bra. Okej, just need to fill it up with sheets now. Hey, can I help? Nah, but I wish you could. Nobody sees dirt the way I do. Jag tror du ska hoppa in i den här jävla vagnen. Okej. De sa det förut. Att en ska försöka vara i vagnen. Jag tror inte det är... Jag måste... Vänta, jag får komma ut. Jävla, fan, du har inte körkort för skit. Men jag har ju ingenting skydd. Don't get out now. I'm not planning to. Men du, förstår du inte? Vi måste ha kläder för att lägga i. Ja, så det att förstår jag. Ja. Den här lär vi ju inte släppa på så långt, tänker jag. Den lär vi ju typ ställa här. Våra kläder först. Vad vet du det här då? Hej, Joe. Tack. Hur mycket ska vi ha då? Jag vet inte. Räcker det sådär? Nu kan jag inte ta mig här. Jo, nu kan jag visst det. Bara kolla. Nej, vi ska nog tvätta. Vi måste nog tvätta dem först innan man kan. All right, we've got plenty of sheets to hide in. Okej. Okay. Fan, tar en till. Ska jag hoppa in nu alltså? Jag tror det. Jag ser ingen lakan för fan. Skit i det. Du kan trycka på en nu så du kan trycka på hide. Precis. Det är bra att göra nu kanske. Ja. Spänning. Annars kommer han se dig nu. Ja, lugna dig. Fortsätt gå. Det ska vara lite spänning. Okej. Det är snarare inte dörren. Tja. Okay, see what we have here. All right, looks good. Get out of the way. Okay, time to get rid of that guard now. What are you doing? Get the hell back to work. Yeah, sure. But there's a problem with that washing machine. Oh, yeah? What's the problem? I don't know, it's broken. Doesn't look broken. Stop lying. Get back to work. Håller mig skyddad så länge. Whoa, what are you doing in me? Get away from there, go on! Fy fan, vad rädd jag blev. What are you doing? Get the hell back to work. Men... Hallå. What are you doing? Get the hell back to work.
Yeah, but I think those two guys are just about to fight. I guess I need to leave you in here. Where? Over there, right there. What? They're not fighting. Stop lying and get back to work. Jaha. Fan, ska jag ta vägen? Det vet inte jag. Jag vet inte ens vart jag själv ska ta vägen just nu. Okej, provoke. Aha. What the? What? Who's him? I didn't do anything. What the fuck you do that for, man? Hey, jackass. You just punched me in the head. Who the fuck do you think you are, man? Mind your own fucking I'm business, turn all right? You, into you want me to fuck you up? I'm gonna fuck you up right now. What the hell? Break it up, guys. Stop. Enough. Get out of the way. Come on now. Slot. Get off each other. Fuck. Stop. Fast du kommer ut härifrån, va? Vad duckar, eller? Nej, it's locked, säger han. Idioten. It's locked. Hey! Get your own car! Yeah, all right. Han är uppblåst nu. Det står en vakt. Ja, det står en vakt där. En vakt precis till höger. Direkt till höger. Go. Hello. There's the vent. Now we need to put the sheets into it. Evis, give me some sheets. All it. Fick vi inte lås igen. Tillbaka hit igen alltså. Mm-hmm. All right. That should do it. Yeah. Let's hope so. Hur kom vi hit igen då? Ja, det är det. Not really. Jag går först då, som är rädd. Well, what do you mean? Well, it's sheets, not a rope. You never know. Oh, shit. Kommer en vakt. Vart då? Här. Mm. Ska greja med någonting. Hey, Joe. Jag behöver hjälpa dig. Ja, men jag vet inte när vakten kommer. Skit i hand. Ready to get down there? Really? It's pitch black. We need a light. Yeah, fuck it. I'll go first. No! Okay? Ser jag något? Det ser ju faktiskt ut. Can't see shit down here! Vad är det? Fan, är det här för jävla grej? Can I get some light over here? Sure. How the hell did you end up there? I just slid down a bit to the left. What?
It was all dark. That's why we needed some light, Leo. Smart ass, huh? I'm concerned if you think lighting up a... Oh, god damn it. This water smells like shit. Ah! Well, it is shit. Are you being funny now? No, I'm just stating facts. You're waiting in actual shit. Dude, can du lysa här borta? Fuck you, man! Hey, Leo. A valve. Go check it out. Hey, the water's being drained. See if you can find an opening. Another valve over here, Leo. I need some light over here as well. Jag behöver fan fucking lyset för att skruva på kameran. Looks like that one stopped the water flow. Oh yeah. Det känns inte bra. Alltså nu kan typ... Take flashlight. En jävla lampa. Thank you. Ja. Spock. Ah, shit. Klantaschen. Ska du se. Det är den. Tja. How'd you? Spocked. No shit. Trött alla var igen. Målen inte. Okej. Okay. Vad ska jag då? Okej, okay, kunde gräva lås. Shit. This should work. Thank you. Varsågod. It's locked. Vincent, help me. Nu ska det samtidigt. Mm, ett, två, tre. Jag ser ingenting. Let's just hope there are no rats down here. Probably is. Yeah, like I said, let's hope there aren't. You're not scared. Nu går det här då. Me? I'm not scared. Ser du ingenting eller? They're disgusting. Det är just där, man. Svart i hållet. Vad såg du där? Area A. Här var det fan i galler då, vet du. Ja, dead end. Ja. Och den här hållet då, som den där borta. Dead end. Ja, oh. Oh, ser ingenting! Här var det då! Jag ser inte vart det är! Vad är det? Är du? Va? Tja! Tja! Shit. Guard, up there. Ja. Vad tycker du jag ska rotera? You must be. Wait. I need help with this shit. Ja, nu vaknar man. Skit i han. Vad ska hända med han då? Han var döv. This way. Tydligen. Oh fuck. It's too high, man. Okay. Nothing to climb on either. Det här är alltså på trailer. Here. Eller på bild. Typ på Steam. Cause I've got an idea. Turn your back against mine. Are you kidding me? Just remember to push against my back. It's never gonna work. Relax. It's too high, man. Det här hade jag aldrig gjort i verkligheten. Om du inte nog var tvungen.
Oj, nej, det måste passa. Nu. Och nu. Nu. Nej. Vem är det som, det är jag som är på ett bit, ja, precis. Ta en till. Okej. När jag säger, okej. Du får gå upp. Nu, nej. Och... Whoa, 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 slow down! Okej. Okej. Okay. Jag kör. En. Två. Tre. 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 Vakt. En. Två. Tre. Jag vet fan om den här vakten bryr sig om oss. Två. Tre. Nej. En. Två. Tre. Jag tror du måste gå nu inom den. Jag tror du måste gå en. Så. Ett. Två. Tre. Ett. Två. Tre. Fan, fan. Det är som om jag skiter ner byxorna. At last. Afraid of heights? Something like that. Titta inte ner då. Are you fucking serious? A wrench would be nice. There's only one place you can get that, the workshop. Yeah. Damn it. Nej, ska vi ner nu igen? I guess it's the same way down, right? Yeah. No childhood tricks up your sleeve? Afraid not. Shit. Okej, okay, vi slapp att göra det i alla fall. Vad har jag gjort det? Vi måste säkert göra upp sen igen bara däremot. Ja, säkert. Det är en svensk uppfinning där. Skit snyggt. Jävla bra uppfinning. Ja, det var det tredje avsnittet. Vi gillar ju spelet fruktansvärt mycket och fortsättningen följer förmodligen imorgon. Vi får tacka för detta avsnittet och hoppas att ni tittar vidare imorgon som sagt. Tumma gärna upp, prenumerera gärna och gilla och kommentera om det är någonting speciellt ni vill se annars eller liknande. Ha det så gott så länge. Hej hej!